Han hade ju med så många sådana belärande. Jag vet, du nämnde för vi gick in detta här med att en fjär kan bli till fem höns. Och det är ju ganska riktigt. Det ser vi ju svärt ofta i våra dagar också. Icke sant, en liten historia blir slått upp. Icke bara i pressen, men i omtal och sånt. Och så visar det sig att en ganska liten fjär i grunden blir till fem hönor. Och det är ju, det är skräckligt morsomt. Den avslutningen han har där. Först så är det ju en liten vit höne. Hon är kryddande vit. Och hon är lite lavbent. Jag har nog funnit på för mig själv att jag syns det må vara så praktiskt när man ska lägga ägg, men det står dessvärre inte hos oss i Andersen. Jag tör inte si det längre när jag läser själv eventuellt. Men jag hoppas publikum är enig med det, ikke sant? Det är det praktiskt. Nå kan det, den springer upp för den ska vaggla sig för natten och så kommer den till att pille sig lite och så faller det en fjär ner på gulvet. En vit fjär där och där gick du igen. Tack för den stunden jag hade där. Jo mer jag piller mig, desto penare blir jag, säger hon. Hon säger det bara för moro, för hon var liksom den morsomme bland de hön. Och så sovnet ju hon. Men det sitter en höne vid sidan av henne och hon var inte sovnet och hon hörte det där. Jo mer jag piller mig, jo penare blir jag. Är du vaken? Den som sitter på den andra sidan. Hörte du vad som du säger? Vi har en höne här. Sitter och piller fjärna så får bli penare. Får bli penare för han. Vi skrev han, jag skulle få rakta henne. Godnatt. Och så sitter ugglorna och mor och ugglefar i tre över och de hör att det är en höne som har piltat sig någon fjärr. Och de rullar med ögonen och basker med fjärren och de flyr vidare. Ugglemor må fortälla det till en ugglemor på den andra kanten där. För hon fortäller så många nyheter till den familjen. Har du hört och tänkt den höne? Det är möjligt att det är tog. De har suttit och pilt fjärren. Allt är en skräcklig historia. Men det är helt sant. Det är ganska visst som det heter på dansk. Ja, det är ganska visst alltså. Ja, men det var fryktlig vorvor, säger ugglen. Ja, därover så flyr de över till Dune på ett duvslag och fortäller det vidare. Och Dune går till sina egna hönor och historien går vidare och vidare. Och så är det han som plötsligt vagnar. Och tre hönor har plockat alla fjärna av sig. Har bara kärlighetssorg till en hane. Den skräckligt bara gå vidare. Och flaggemusen piper och hönor kacklar och hanegarrar. Och så går historien alltså. Från hönsehus till hönsehus. Jag ser alltid från hönsehuvud till hönsehuvud, för det må ju vara. Och kom till slut tillbaka till detta hönshuset, hvor den lille hönen hade plockat en fjärr av sig. Och hon kunde ju inte känna sin egen historia igen. Och sedan hon var en anständig och flink liten höne, för det var hon, la ofta ägg hon. Det var till stor glädje för den familjen. Ja? Så säger hon, nej, för en fryktlig historia. Jag förraktar sådana hönor, säger hon. Tänk att göra något sånt. Men jag syns att när man hör om sånt så ska man låta det gå vidare. Jag vill sörja för att den historien ska bli tryckt. Den ska komma i avisen. Det har de hönor förtjänat. Och deras familj också, säger hon. Och historien blev tryckt. Där har vi poängen. Historien kom i avisen. Och där är det ju mycket lätt att det är en liten fjärr. Han blir till fem. Ja, det är H.C. Andersen. Ja.